Välkomna! Vi ska prata lite sannolikheter på börsen med investeraren Kavastu. Tack! Och sannolikheter på börsen, du pratar ju en hel del om det här i olika forum. Vad har vi för olika sannolikheter och hur kan vi vara på rätt sida? Det viktiga är att man inte ska gå emot. Man ska hela tiden, som jag säger, klappa katten med hårs. Ja. Börsen stiger i princip med 6% varje år. Och kanske direktavkastning på 2,5-3%. Mm. Varför ska du spekulera en nedgång för? Passa på i rekylen och köp istället. I marknaden ligger 80% av tiden, sen jag började följa börsen 83, så ligger marknaden i bulltrend 80%. Mm. Varför ska du försöka pricka den där 20% om du inte är väldigt duktig på det? Se till hela tiden att du ligger fullinvesterad. Jag brukar säga så att ska du vinna matchen mot ryssarna i hockey, det är ganska svårt att ha två stycken i utvisningspåset och försöka slå index eller bli duktig på börsen om du har 40% likviditet och 60% i aktier. Är det bulltrend, in med pengarna, men låt pengarna ligga i bra aktier där omsättningen stiger, bra lönsamhet, stigande trend. Just det. Så investera när börsen stiger. Men, och du pratar om två av dem då. Är det också en sannolikhet att man ska risksprida sig i form av att äga många olika aktier? Ja. Jag förordar kanske 20 aktier i portföljen. Det beror på vilken storlek man har. Du vet aldrig vad som finns bakom hörnet. Bakom hörnet kan det stå någon med en stor klubba och dra i skallen på dig. För du vet inte om det kommer en säljrek dagen därpå. Men där du vet, det är bolaget ser bra ut fundamentalt. Ja. Väldigt viktigt att veta att börsen hela tiden stiger. Och vi kan ta oss med en sak. Jag går alltid all in över natten. Mm. Hur vågar du, säger folk? Ja, tittar vi tillbaka 3,5 år i tiden så är det faktiskt så att när jag sover, det är då jag tjänar pengarna. För att börsen går upp mycket mer från sista ticket till första ticket på morgonen än vad det gör under dagen. Börsen har gått upp, OMXS30 har till exempel gått upp 12% senaste 3,5 åren. Ja. Men börsen från första till sista klicket har väl en bit över 30%. Just det. Du kan inte påverka. För börsen är stängd över natten. Ja, exakt. Men, och hur tror du att det kommer sig då? För du tar ju en risk nu. Du kan ju inte förändra din position över natten. Nej, men jag vet sannolikheterna. Börsen stiger över natten. Därför ligger jag all in över natten. Just det. Sannolikheterna på rätt sida hela tiden. Ja. Vad har vi mer för typer av sannolikheter? Riskspridning, äg när det trendar och ta även positioner över natten. Det är väl en ganska bra sammanfattning än så länge? Ja, jag tycker det. Ja. Ja, jag tycker det. Sen framförallt det här med att det här årsmönstret som är. Folk skrämmer upp folk att nu ska man kliva av kanske. Vad säger man? Köp till sillen sälj på kräftorna. Ja. Det är en blandtrend. Det är alltså som marknaden har rört sig. Men börjar man titta lite grann på hur marknaden beter sig i bulltrend och bärtrend. Ja. Då ser man att är det en bulltrend, ja men låt aktierna få arbeta på aktiemarknaden. Då ska man inte hålla på att tajma utan... Nej, och det som jag säger att ska du ha sannolikheterna på rätt sida, vilket du gör duktigt med pengar på, så ska du aldrig spekulera i nedgång. Nej, utan när börsen stiger, då ska du rida på den där vågen. Ja, och spekulera i nedgång, ja men plocka den lite aktie bara då. Lägg dig 15-20% likvid. Så kan du köpa billigare. Men vad är det värsta som kan hända om börsen skulle fortsätta uppåt? Det är att du avvarar lite avkastning med de aktierna som du eller de pengar du inte har aktier. Mm. Spekulerar en nedgång så förlorar du pengar. Ja. Så, om det nu inte går rätt, vill säga. Om det inte går rätt, ja precis. Men hur ofta gör det? Hur ofta går det rätt? Nej, man kanske har en övertro. Väldigt många har en övertro på sin förmåga. Börsen har gått upp 4 dagar, nu måste du gå ner. Folk köper nedgångscertifikat och så fortsätter du upp 4 dagar till. Ja. Och då har man gjort en stor förlust. Ja. Hela tiden se till att sannolikheten ligger på rätt sida. Så blir affärerna väldigt bra. Mycket bra. Tack så mycket, tack, Arne, att du kunde vara med. Och hoppas att det har gett dig lite mer tankar kanske. Och framförallt är ju essensen här, kolla vilka sannolikheter finns på börsen. Undersök och ifrågasätt givna sanningar. Utan hela tiden ha statistiken på din sida. Mm, helt rätt. Kasta in gärna en kommentar här nedan. Vilka sannolikheter jobbar du med och framförallt har du med dig Arners tankar och strategier i just din placeringsstrategi? Så släng gärna in en kommentar så ser vi till att plocka upp den framöver.
Vi säger tack så mycket för oss. Ses vi framöver.